Alltså mitt examensarbete, det handlar ju om att skapa trygghetsfrämjande möbler / produkter för säkra arbetsplatser. Och det är liksom en designprocess kan man säga, med avstamp i hur vi människor ska återvända till kontoren på ett säkert och tryggt sätt och samtidigt skapa en miljö som får människor att känna sig trygga i. Så det handlar inte bara om det här att faktiskt säkerställa att det är säkert och praktiskt på arbetsplatserna, utan det handlar mycket om den psykologiska biten, att också att folk känner sig trygga. Så det här är liksom det jag har undersökt, och jag gör ju det här examensarbetet också ihop med Indicum, som är en inredningsarkitektbyrå som sysslar just med att sysslar med offentliga miljöer liksom, och designar dem. Så att, jag har haft jättebra vägledning och feedback och fått hjälp med att ta mig fram med mitt examensarbete helt enkelt. Det här har ju varit ett ämne som jag egentligen har velat jobba med för länge sedan. Nu fick jag chansen att göra det, i och med att det är ett examensarbete. Då får man ju chans att göra det själv. Det är inte inför en kurs man måste ta hänsyn till andra saker. Men jag tycker att det är väldigt aktuellt. Och vi står inför en situation också där vi alla blir påverkade. Och för mig kanske börjar lite mer personligt. Man sitter mycket hemma och jobbar. Man ser att depression och sånt ökar väldigt, väldigt mycket. Jag såg att den här situationen, den är inte hållbar i längden. Det har funkat ett tag. Men vi behöver hitta någon ny lösning. Liksom. Ju mer jag undersökte det här, desto mer ser jag ju att det handlar ju om en annan typ av arbetsplats i framtiden. Och det är väldigt viktigt att se det så. Att det kommer inte handla om att vi alla kommer tillbaka till kontoren och jobbar på det sätt vi har gjort innan. Man kan ju välja att avgränsa sig till en viss grupp, men det här handlar ju om kontor, och då handlar det om att tillgodose ganska många olika behov. Och hur gör jag det? Jag har dels gjort en enkätundersökning som jag har skickat ut till stora företag. Jag har haft turen att få in väldigt, väldigt mycket svar. Men sen har jag ju haft Indicum också, som jobbar med offentliga miljöer. Med dem så har jag kunnat kolla liksom på planritningar, identifiera situationer som kanske inte är liksom säkra eller funkar idag. Kolla på hur man kan förändra planlösning eller vad det är för typ av möbler som kan etableras här för att det ska bli mer säkert. Och utifrån det så har jag designat en möbel som kan etableras i de här just sociala utan arbets... liksom, team spaces och det här som blir de här viktiga nya områdena som fokus kommer ligga på. Och den här möbeln är ju en, som jag kommer tillverka, är ju en bokhylla / skärmvägg. Så att den dels kan man säga lyfter det här med att kunna vilja se varandra, och då har man som hyllplan bara så, som fyller ju en funktion också samtidigt som det skapar det här lite öppna liksom, ja, i ytorna, och samtidigt så kan du välja då att stänga de här hyllplanen, och då blir det mer som fungerande skärmvägg som tar hänsyn till dels minskad smittspridning, privacy som är efterfrågat, och de här områdena.